två, tre. Oj! Vem satte den? Det var det hålet. Var du, Hanna? Ja. Vilken ontur, nu åkte du ut. Då ska vi kolla. Ställ upp i din boll. Ja, det är Adina som pratar först. Adina först. Då får ni akta er då. Då var Adina ute. Ja, då kör vi vidare.